Idag hade Patrik Reslow satt Sverigedemokraternas partinål i kavajslaget. Första dagen som sverigedemokrat i riksdagen, hur känns det? Det känns jättebra, mycket bra. Det har varit en lång dag igår och nu har man ju landat efter det. Så det känns hur bra som helst. Men hans gamla kollegor i Moderaterna tycker inte att det känns bra. Jag är besviken. Jag är väldigt besviken. Därför vad han gör nu är ju att han undergräver förtroendet för politiker. Man ska kunna lita på att om vi ställer upp för ett parti, går ut till väljarna och säger det här är vårt program, det här jobbar vi för, så ska man också arbeta för det. Jag tycker det är ett fegt beteende. För han sätter ju oss andra också på pottkanten genom att liksom ta bort ett mandat av oss 84 och utan att kommunicera det på ett tydligt sätt med oss. Det känns ju som om man liksom sviker det gäng som man faktiskt har varit invald i. Nyheterna kan ikväll visa ett dokument som Patrik Reslow själv skrev på i maj 2013 där han på heder och samvete försäkrar att han ska arbeta för Moderaterna under hela mandatperioden 2014-2018. Nu bryter han mot det. Heder och samvete på det pappret, det var ju kopplat till det löfte som Moderaterna gav väljarna att man ville fortsätta verka för en alliansregering och göra allt som stod i sin makt för att man skulle ha en fortsatt alliansregering men inte har tagit det. Står det i och för sig inte i pappret? Nej, men det är underbyggt i det hela, ju. Underförstått. Vad tänkte du när du hörde om det? Jag blir nog lika chockad som alla andra med tanke på att det finns ingen som helst logik i att vara kritisk mot en del internprocesser i partiet och samtidigt välja att ansluta sig till ett främlingsfientligt parti när man har ett mandat för Moderata samlingspartiet. Patrik Reslow.